кто виноват в этом и что делать? Виноваты люди. Слишком много жестокости в нашем мире. Därför att det är många av oss som bor i denna välfärd. Vi skulle må ännu mycket bättre om världen i övrigt mådde bättre. Det är ju så. Och jordens tillgångar är ju oerhörda, de är stora. Och det skulle gå att alla finge leva drägligt. Det är faktiskt så.